Efter alla jul- och nyårsmatcher, fotbollsengland tar fart och vallfärdar mot den klassiska tredje FA-cup-omgången med allt vad det innebär med cupskärm där smålag får och ibland också tar chansen mot storklubbarna. Några rena Premier League-möten är det också frågan om. Och mitt i allt det här, ett öppet transferfönster med full fart när det gäller kommers. Rena korsdraget väntas så småningom. Det är också ämnet i veckans fredagsmagasin. Ett kort utdrag ur det, Ola och Ola i transferfönstret, om vad just ditt lag kan tänkas att behöva. Chelsea, 26 poäng sämre än när förra januarifönstret öppnade. Det är du. Ja. Och en massa förluster, fler och betydligt färre vinster. Men en ny manager och allt möjligt. Alltså, där är ju situationen. Börja i någon ände. Situationen har ju, ja, som vi alla vet, komplex situation med Mourinho. Så att där måste man någonstans identifiera vad problemet var innan man, jag tror att man börjar köpa på sig allt för mycket. Och se vad effekten av tränarbytet blir innan man gör någonting egentligen. För att det är det man hoppas på i och med att man tog bort Mourinho och bytte tränare. Men det som det ryktas om och det som kanske är lite i behov i, dels för att Diego Costa naturligtvis inte haft någon bra höst. Men är igång nu, ja, precis, och verkar ha fått någon typ av nytändning. Vilket är ju det man hoppas när man byter tränare. Men en andra forward bakom honom. Det kan inte vara Remi, det kan inte vara Falcao. Man tycker ju alltså, kondorna med värva Falcao vad man kände. Wow, det här blir ju hur bra som helst för Chelsea. Men han som många andra, med Remi också, som behöver ju speltid där. Och de har ju inte fått det i den utsträckningen. Och när de har fått chansen så har de inte varit tillräckligt bra. Det är ju liksom det som är nackdelen när man spelar i för stor konkurrens. Mm. Så att de är ju för kalla egentligen för att vara komplementet till Diego Costa. Charlie Austin? Är det Charlie Austin? Ja, men som alla pekar på som den bästa utanför som man ändå vet funkar i Premier League. Ja. Han är kvar i Queen's Park Rangers. De går inte upp antagligen från The Championship. Nej. De har hållit i honom. Är det dags nu? Kan visat att han behöver inte flytta i alla fall. Behöver inte flytta. Behöver inte fixa en ny lägenhet. Nej. Visat att han så att säga kan Premier League. Tuff spelare. Lite små sådär lagom, löper väl inte lika mycket djupled som Diego Costa och kan utmana, men sådär lite lagom tuff och skitig i sin spelstil. Mm. Så de kanske inte behöver ändra så mycket på spelstilen ifall, men det är ju en inhoppare. Ja, det gör inte Chelsea bättre. Alltså inte nej. Bästa nivån, högsta nivån. Nej, det gör det inte, men det är ett komplement. Sen är ju frågan om man tar bort någon av Remi eller Falcao eller man låter dem vara kvar. Mm. Titta backlinjen, Ivanovic har inte haft någon bra säsong. Alltså han har inte varit bra. Då kommer man ju till den här diskussionen som man är inne på vad gäller många klubbar. I alla fall City också. Och det är John Stones. Dags att skaka liv i den affären. Ja. De höll ju på med den hela sommaren. Ja, och jag tror för sig inte att den kommer nu i januari. Men det kan vara galet januari. Men, ja, men om Everton går sämre som vi var inne på förut här så Everton går sämre men får tillbaka Jagielka och lite så, så kanske de känner att nu får vi ut max av John Stones, men det ska mycket till. Stones kan ju förmodligen spela högerback i avvaktan på att de äldre pensionerar sig centralt, eller så vrider de över Azpilicueta på höger och slänger in unge Babaraman till som inte Mourinho riktigt gillade typ. Nej. Men, ja. Lite så, men John Stones kanske då i sådana fall, men även om det inte är riktigt troligt. Och sen naturligtvis, ska Fabregas spela nummer 10, ja. Ska han tycka att det är kul? Kan Hazard börja göra något? Ja. Kan han överhuvudtaget vara frisk? Du, och kan han vara kvar i klubben? Alltså, det, ja, lite precis. Grann där är det väl också. Man kommer till den här gräns. Ska han spela nummer 10 eller ska han vara normal mittfält? Vad fan, skit i samma. Se till och gör ett prestation som man blir nöjd med istället, okay. För att man börjar vrida och vända på att det tränar. Du är ändå ute på plan, spela fotboll och gör det bra. Vad fan, du kan spela 4-4-2, var från ena straffområdet. Ska nummer 10 eller sittande spela fotboll, herregud. Jag lär mig och tar till mig. Hoppas de andra. Nej, men jag säger inte dem. Ja, men jag tar åt mig nästan. Ja, bra. Väl rutet kring Chelsea. Håll utkik efter Unibets nya spelmagasin av spelare för spelare, där jag, Thomas Wilbacher, och spelanalytikern Daniel Olenklint analyserar och ger de bästa spelförslagen i Europas toppligor och för all del även Champions League. Missa inte det.